Hej allesammans, idag har jag tänkt att vi ska prata kondomer, gummi, kodisar, pökpåsar. Jag köpte så många jag kunde hitta. Anledningen till varför jag har köpt så här mycket kondomer är för att alltså, jag är lite rädd för kondomer. Det här är väl kanske lite TMI, men jag och Anders, vi använder kondom och har gjort i, ja, 8 år. Trots det är min erfarenhet av kondomer väldigt begränsad. Eller så här, de här, profil, extra smål, jag skojar. De har jag koll på, vet hur de luktar, hur de smakar. Nej, men anledningen till varför jag ville göra den här videon är för att det finns så himla mycket kondomer. Och jag bara undrar, alltså, när jag senast satt på Apotea för att jag skulle köpa, det här är inte ett samarbete med Apotea, men jag satt på Apotea för att jag skulle klicka hem öronproppar. Så då tänkte jag kan klicka hem lite kondomer samtidigt. Och det finns ju så himla mycket, alltså det finns vanliga profil, men så tänkte jag, men gud vad tråkigt att vi bara använder vanliga profil. Det verkar ju finnas massor med spännande grejer. Thin, vad fanns det mer? Intens, grande. Ni vet, jag vill bara veta, vad är det för skillnad på alla de här egentligen? Jag har därför tänkt att vi idag ska utforska kondomdjungeln. Det är 2 stycken olika märken, RFSU och Durex. Så jag tänker att jag delar upp dem lite grann. Tydligen 3 märken som jag hade klickat hem. Först och främst RFSU, som har massor utav olika. Jag kan liksom inte föreställa mig hur stor skillnad kan det vara på en kondom och en kondom. Det är därför jag tycker det här ska bli så spännande. Och sen har jag Durex här, massor. Men sen tog jag också 2 stycken från ett märke som heter Passante. Och anledningen till att jag tog de här var nog för att den här är extra thick. Alltså den här ska vara supersäker. Och den här har smak. Oh, choklad, jordgubb, blåbär och mynta. Nej, tänk om det är som en mojito. Jag tänker att vi börjar med RFSU. Först och främst har vi då de här profil, som jag tror är någon typ av original. Alltså bara en vanlig kodis. Sen har vi tight. Vi har grande XL. Här har vi något som heter sensitive, näcken. Den här, det är jättekonstigt namn. 17006. Beyond Thin Grande Power Boost. Det här såg ut som en slags Eldorado-variant. Det bara står kondomer. Och thin. Då, det här undrar jag ju framförallt. Vad är det för skillnad på thin och beyond thin? Låt oss börja med att titta på hur en vanlig profil ser ut. Så här kommer de. I en förpackning så här. Väldigt slik, får plats i kuvertväskan. Och anledningen till varför jag vill göra den här videon, det är framförallt för att jag vill prata om det här med, men gud vad de är tvungna att skriva bäst före datum. Eller vad är det för någonting? Ser ni att det står någon text här nere på kondomen? OWR029 står det. Hur som helst var det som jag tänkte säga att när jag var singel och låg med människor, så kom jag ihåg att jag tyckte att det var så jobbigt när man låg där i sängen, man hade det lite härligt, det var dags att stoppa in den. Och då, det blir som en moodkiller att säga så här: vänta, kondomen, glöm inte pökpåsen. Det blir liksom lite osexigt att när man är saugen, att man då ska börja tänka på det här med könssjukdomar och ansvar när man bara vill pöka. Så jag kan erkänna att när jag var yngre, kanske mellan 16 och 20, att jag hellre låg utan kondom än att föreslå det. Alltså föreslog killen det. Ja, men gud, ja gärna. Men jag tyckte att det var så pinsamt. Och det är så himla dumt, för att det är ju respekt mot båda som man vill använda kondom. Det visar typ att man är en bra person. Att man är inte en dålig person för att man inte använder kondom. Men det borde liksom inte vara någonting pinsamt. Det borde inte vara en moodkiller, utan det borde bara vara en självklarhet. Såhär, okej, ska du stoppa in din snase i mig? Ja, men sätt på dig renkappan. Så det här vill jag prata om i den här videon. Men vi måste också gå igenom alla kondomer, så jag får inte hålla på att snacka för mycket. Här har vi själva profilen. Lagom kladdig skulle jag säga. Nu sitter det hår här. Så den här tänker jag att vi ska utgå från lite grann nu när vi kollar på resten. Först och främst, vi måste kolla på det här med thin och ultra thin. Vad är det för skillnad egentligen? Röda, snyggt, matcha naglarna. Sen är det ju många såklart också som tycker att det är oskönt med kondom. Och ja, men om man ska välja, vill du känna könsvårtor för resten av ditt liv mellan blygelserna, eller vill du känna en kondom? För jag kan tänka så här i efterhand att inget knull, jag undrar om det kommer bli åldersgräns på den här videon, inget samlag i världen är värt att få en obotlig sjukdom från. Ja, thin är faktiskt lite tunnare. Man känner det bara när man känner så här mellan fingrarna. Lite tunnare är den. Färgen tycker jag påminner om, jag vet inte ifall ni har sett när man stoppar korv. Alltså när man tar en gristarm och fyller den med kött
kött och ben och brosk och allt vad man fyller dem med. Det ser ju ut så här. Och det brukar jag alltid tänka på när jag ser Anders på sig en kondom. Grisdarm. All right. Då vill vi se Beyond Thin. I amerikanska filmer så var det ju alltid så här. Känns det som att de satt liksom så här. Wow. Den här var tunn du. Profil superbra. Super thin. Great. Men den här mellan. Varför inte bara ta den tunnaste? Eller går den sönder lättare? Kan det vara därför? När vi ändå pratar om tunna kondomer så tänker jag att vi måste passa på och kolla på den här som är extra thick. De kommer så här i tvåpack. Oj, ja den är faktiskt tjockare. Oh fy, den luktar snus. Nej fy. Tjockare än profil, definitivt. Sen är jag lite nyfiken på det här med tight. Den ser inte tajtare ut. Undrar hur vi ska undersöka. Åh nej, titta den gick sönder direkt. Oj, ja den här var verkligen tajtare. Vilken skillnad. Det är verkligen skillnad. Den där tight, den är definitivt tajtare åt det hållet. Men också lite sämre kvalle. Doften är ballong. Kondomer är så jävla bra. Vet ni, jag ska faktiskt erkänna att när jag var, det här var innan jag träffade Anders, men efter Australien, så låt säga att jag kanske var 22, 21 eller 22, då fick jag könssjukdom. Jag öppnar grande. Jo, jag fick klamydia. Och klamydia, nu får ni inte ta mig på orden här, för att jag har väldigt dålig koll på könssjukdomar. Jag kanske skulle ha sagt det i början, men jag är inte utbildad inom någonting. Jag är bara en jävla youtuber. Men jag tänkte ändå att jag ska dela med mig av mina erfarenheter. Jag fick klamydia från Kalle. Ja, han hette faktiskt så. Kalle gav mig klamydia. Klamydia Kalle. Undrar om grande är längre eller om den är bredare. För jag kan redan bara med ögat här se att den är bredare. Och vänta, nu ska vi se tight. Hur tight var den då? Oj hörni, vilken skillnad. Svårt att visa er tror jag. Men det här är den som är grande. Och nu ska vi se längden också. Nu har ju den här lilla kukringen har ju lossnat här längst ner. Men det är definitivt både längd, men framförallt skillnad i bredden. Och den här har också den här jäkla bäst före datumet längst ner. Jo men jag fick klamydia och jag vet inte hur det är på den nu för tiden. Men då, när jag fick reda på att jag hade klamydia, jag tror att det finns så här hemmatest man kan göra nu. Men det jag gjorde var att jag gick till en ungdomsmottagning eller någon så här gynekolog utav något slag. Nej Rasmus, det här är inte för dina öron. Okej, nu måste vi jämföra grande med grande XL. Åh herregud, hur stor är den här? Och så gjorde jag det här klamydietestet och sen så fick jag ett brev i min brevlåda ett par veckor senare där det stod så här: här kommer resultatet utav ditt klamydietest och du visar positivt, eller vad det stod. Alltså att jag har smittan. Och alltså fy fan vad, det bara boom, du vet, i magen. Det känns bara fuck. Jag känner mig smutt. Nu behöver man ju inte känna sig smutsig, för det kan hända den bästa, ni vet. Alltså könssjukdomar, men det händer väl. Men det är inte värt det. Åh, jag önskade så mycket att jag bara hade använt kondom. Men samtidigt var jag glad såklart att det inte var någonting ännu värre. Till exempel HIV, eller om det hade varit kondylom, eller jag vet faktiskt inte några andra könssjukdomar. Svårt att se, men här har du grande XL. Och här har du en tight, alltså en som är smalare. Den här är verkligen stor. Sensitive då, vad är det för någonting? RVCU Sensitive är supertunna, lukt- och latexfria plastkondomer som leder kroppsvärme och ger en naturlig känsla, nästan som utan. Oh, den här blev jag lite sugen på. Oh, vänta, här är ju lågda papper. Oh, nej men gud, vad fina de var! De kommer i såna här små portionspåsar, typ som smör. Ni vet, Gott brukar alltid vara i såna här. Oj, vilket glidmedel. Det här glidmedlet var mycket vattnigare. Det var liksom tunnare på något sätt. Men den här kodisen, oh wow. Den här är, till skillnad mot de andra som är gula, så är den här vit. Det här ser ut som en gristarm. Det här ser ut som en plastpåse. Och jäklar, den här är ganska tight. Det stod ju att den skulle vara luktfria. Och jag skulle faktiskt säga att de luktar mindre. Och fy, ja definitivt mindre än de andra kondomerna. Gud, det här. Det här är nog en favorit. De här ska jag definitivt testköra. Det är fyra kondomer kvar här från RFSU. Och det är den här 170-06. Den utan glidmedel. Necken Power Boost. Alltså den här är jag så himla nyfiken på.
och de här som såg ut som någon slags Eldorado eller Lidl kondomer. Vi kanske ska ta Lidl kondomerna nu. De luktar snus. Transparent, profilerad, jag vet inte vad det betyder, när, alltså varför de heter profil och profilerad och sånt där. De är profilerad kondom med behållare, använd kondomen endast en gång. Jag och Anders brukar ju rulla ihop dem. Du, det var ingen fel på den här. Det är ingen skillnad på de här och de här som heter profil. Profil är originalet. Kondomer anpassade efter kroppens form med insvängd topp. Ser ni här att den svängs in där efter ollonet eller vad man ska säga. Ser ni att den är lite skräddarsydd, indragen, markerad midja på de här kondomerna. Gud vad vi lär oss på den här kanalen. Oj, det är 30 pack de här 170-06. Undrar varför det är så konstigt namn 170-06. RFSU 170-06 är en tunn kondom utan glidmedel för den som inte vill använda glidmedel själv, eller som inte vill använda glidmedel eller själv vill addera sitt favoritglidmedel. Nej men gud vad konstigt det här känns då. Oj nej, men gud den har ju också som är det potatismjöl? Eller om det är någon slags puder? Jag är ju faktiskt glansig. Men som ni ser, den har liksom ingen sån där liten behållare där uppe. Och den har inget glidmedel. Den är inte, har ingen markerat ollon, alltså ingen insvängd här uppe. Utan är helt rak. Det här var lite konstigt. Uff, nu har vi kommit fram till go-grejerna tror jag. Power Boost. Maximize Pleasure eller Näcken. Den här Näcken har jag faktiskt testat när jag var yngre. Jag kommer ihåg att det var typ en grej. Åh gud, vi frågade varandra sånt i skolan när jag gick i via skolan. Vilken är din favoritkondom? Då brukar jag alltid svara Näcken. Alltså för det var typ det enda. Jag visste att Näcken har små knottrar på sig. Syns det att det är små, små prickar? Det här har jag faktiskt erfarenhet av. Knottrorna antar jag ska ge pleasure för personen som blir penetrerad. Och inte för personen som penetrerar. Men jag kände inte de här överhuvudtaget. Och jag kan också tänka sig att om jag hade känt dem. Hade det inte känt. Jag hade nog inte kunnat hjälpa att tänka. Om man känner så här knottrig dick liksom. Fan, är det vårtor? Är det, har du fin. Alltså, det blir lite så här onaturligt. Varför har du en knottrig. Även om man vet att det är en kondom så känns det lite weird. Power Boost står shaped, dotted och ribbed with L-arginine. Ser ni här längst ner? Vad då L-arginine? Oj, här får man till och med en instruktionsbok. Nej, vad gulligt. På finska heter kondom kondomi. Aha, så här uppe, ganska högt upp, typ där ollonet slutar så är det räfflor och sen här nere vid roten så är det knottror. Det här luktar sköljmedel eller ja, typ Ajax, något så här väldigt rent. Jag gillar det. Ja, men den här Power Boost. Den kan vara någonting. Då har vi alltså arbetat oss igenom RFSU:s sortiment och går vidare till Durex. Men innan vi gör Durex kanske vi ska ta den här Passante. Oh, colored and flavored, tasty fun. Alltså syftet med att göra den här videon. Oh wow, nej men gud det här ser jättekul ut. Nej! Vad börjar vi med? De här mint. De här luktar så gott. After Eight. De luktar After Eight. Åh gud vad nice. Och så är den grön. Älskar ju Shrek. Det som jag tänkte säga var att syftet med den här videon. Det är verkligen att typ skratta åt kondomer. Och inte göra det så himla laddat. För att det är laddat med kondomer. Trots att jag och Anders. Vi har varit tillsammans sedan 2010. Med ett litet undantag där på ett år. Men. Vi har varit tillsammans i så många år. Men trots det så tycker jag fortfarande att det blir lite awkward när Anders tar fram kondomen. För att det blir som ett avbrott i sexet. Trots att det egentligen inte borde vara det. Och då kan jag inte ens jämföra med hur det var när jag började ha sex. Alltså kondom. Jag vågade inte ens ta i en kondom. Det kändes liksom bara perverst. Nej, inte perverst men så här snus. Eller jag vet inte hur jag ska säga, men det var så sexuellt laddat med en kondom. Men ett p-piller känns ju inte alls lika sexuellt laddat. Så nej, nu är vi in charge. Yes! Hörrni, jag skulle inte säga att det här doftar choklad, utan det här doftar kakao. Men den luktar inte illa. Jag var aldrig någon sån som så här, lekte med kondomer när jag var yngre. Jag kommer ihåg i skolan, typ när man kanske var 10, 11, 12 eller något sånt där. Då sprang killarna runt och hade väl fått kondomer från skolsköterskan eller vad det var. Men jag. Åh nej! Åh gud, den här doftar godis. Är det smak på dem också? Väldigt sött, men gott.
Jo, men jag var inte någon sån som lekte med kondomer när alla killarna sprang runt där med sina kondomer som de hade fått och de blåste upp dem och sådär. Jag tror att då får man lite mer erfarenhet av kondomer och det blir inte lika så här laddat. Så jag önskar faktiskt här i efterhand att när jag var i den åldern att jag hade köpt ett helt paket med kondomer och bara öppnat dem 100 gånger, rullat ut dem, verkligen tittat hur de ser ut, känt på dem, så att det inte blir så himla ovisst. Förstår ni vad jag menar? Alltså, när, med erfarenhet så är det ju inte lika läskigt. Blåsnopp känns ju lite kul, det känns som man kan leka avatar. Det brukar faktiskt Anders säga till mig, att han vill göra en avatarkoppling på mig och då vet jag vad han menar. Även måste jag säga, var en riktig hit. Durex är ju verkligen ett märke som jag gillar. Jag har ju sån här liten, vänta jag ska visa dem faktiskt. Här har vi en liten grej som heter Durex Intense Orgasmic Gel. Det här är som ett litet klet. Jag vet inte om den här verkar vara slut nu faktiskt. Men det är ett klet här i. Det är inte ett glidmedel utan det här kan man bara slafsa på hela, ja vart man vill egentligen. Alltså på, antingen på mig mellan benen eller mellan benen på Anders eller ja på er. Jag tror att det kallas för ett orgasmhöjande medel, något sånt där. Men när man smetar på den så blir det först lite varmt och sen så blir det lite så här som att det pirrar typ. Som att det är massor med små myror, det låter jätteobehagligt. Nu är det här alldeles för privat tror jag, men när jag använder sån här så kan jag få vaginalorgasm. Och jag såg någonting här som heter Durex Intense Stimulating Condoms. Alltså det här är ju också intense, det är samma familj. Och här snackar vi knottror. De här knottrorna var så mycket mer framträdande än den här jäkla näcken. Och räfflorna, oh wow. Luktar något så här typ pepparmintstuggummi. Och här under så har vi Mutual Climax, vet ni? De här har jag testat. De här är kul. Det som är kul med den här, det är att om jag vänder den ut och in, ser ni att det är någonting där? Jo, det här är ett lokalbedövningsmedel. När man rullar på kondomen så här så är alltså lokalbedövningen här på insidan. Och det är inte som att liksom snoppen blir helt bedövad så att han inte känner någonting. Utan det är typ bara lite på ollonet så att det inte blir lika känsligt. Så att han håller ut längre. Och på utsidan så är det då det här gelén tror jag som gör att det pirrar extra för den som blir penetrerad. Så den är riktigt bra. 4 stycken kondomer kvar. Då har vi en som är, just den här var ju kul. Extra safe. Jag vet inte varför den är extra safe. Något tjockare kondomer i naturligt latexgummi. Okej. Så där har vi extra safe. Pleasure me. Ultra thin. Invisible. Vi börjar med att öppna. Den här har vi redan kollat på. Vi börjar med att öppna den här som ska vara extra tjock. Jag tycker inte att den känns tjock. Fy fan, alla de här från Durex luktar snus. Ultra thin. Det var ju inte så här. Jo men det var ju lite skillnad där på RFSU-kondomerna. Vi får se ifall det är någon skillnad på de här också. Ja, definitivt. Den här känns definitivt tunnare. Invisible. Holografisk förpackning. Ja, den här är tunn alltså. Det känns som att de här Durex-kondomerna är lite stretchigare än de från RFSU faktiskt. Vilken skillnad, den här som är extra tjock. Och den här som är allra tunna, så man kan till och med se lite skillnad på dem bara. Det ser ut som någon har kommit i den här redan. Dagens sista, Durex Pleasure Me. Ribbad och knottrig struktur som stimulerar. Knottrorna är så mycket bättre. Om du är en person som gillar knottror, alltså faktiskt, strunta i näcken då. Testa Durex istället, för det är mycket större knottror, de känns så mycket mer. Och de här räfflorna, jag känner mig inte rädd för kondomer längre. Jag känner också att jag hittat 2 stycken favoritkondomer. Nu har jag ju som sagt inte testat och legat med dem, men jag gillade verkligen de här. Dels de här som doftade, men det här är nog min vardagskondom skulle jag säga. Om det här är liksom helgkul eller när det är lite högtider, ja då är det här vardags. Men jag tror att jag vill avrunda den här videon med att säga 1. Det var väldigt kul att kolla på så här mycket kondomer. 2. Jag känner mig erfaren och jag känner inte att jag är rädd längre. Och 3. Nej, man kanske inte älskar kondom, men man kanske inte behöver älska att ligga med kondom. De här folk så här, det var ofta killar som sa till mig så här: "Åh, kondom, det är som att äta cola med papper på." Nej, överskatta inte din lilla snopp nu. Det är ändå ingen som vill ha den i munnen. Så
Lägg av. Nej, min förhoppning är att alla ni som tittar på den här videon ska bli bekväma med kondomer. Och alltså jag uppmuntrar alla, köp massa kondomer. Känn, kläm, smaka, alltså bara hitta vad ni gillar och tycker inte att det är liksom så här, det där är inte min grej, utan det, jo, det är allas grej. Och det är inte oskönt att ha sex med kondom. Det kan vara ovant, absolut, till en början. Om man har haft sex flera gånger utan kondom och sen helt plötsligt har man sex med en kondom, ja men då känns det som att man har sex med en plastpåse, det ska jag erkänna. Men man vänjer sig. Och det är värt det, alltså som jag sa, det är allting, det är värt att ha sex med en plastpåse ifall man slipper ha någon konstig sjukdom resten av sitt liv. Det jag hoppas på nu är att många av er klickar hem kondomer. Och det är så himla lätt också. Ni vet, när jag var ung, då fick man ju gå till kiosken. Det var pinsamt att gå dit och säga att man ena dagen ska man köpa en klubba och nästa dag ska man köpa kondom. Det var lite pinsamt. Men nu kan man ju bara köpa från Apotea. Du kan klicka hem idag, du får leverans imorgon. Och som sagt, det här är inget samarbete. Det är bara, det är så enkelt att köpa kondomer. Så att vilket kön du än är eller tillhör, så köp lite kondomer, känn på dem, kläm på dem, smaka på dem, gör vad du vill, bara så att du känner dig bekväm med dem. Och sen använder du kondomerna varje gång du har sex för resten av ditt liv. Tack snälla för att ni kollar idag, vi ses redan imorgon igen. Puss!